Cirka 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet i kvällens andra lopp invändigt. Favoriten 1, Jonathan Palema, som försöker att försvara ledningen, utmanad av 5, Sanna Streamline, längst utifrån 10, Önas Grym. Nummer 10, Önas Grym, startar bäst av alla, tar ledningen in i svängen, följd av 5, Sanna Streamline, 1, Jonathan Palema. Som fjärde följer nummer 2, McLean, har utvändigt om sig nummer 8, Olympic Pine. Upp mot första 500, flera längders ledning för 10 Önas Grym, som kommer till halvvarvet och passerar på 09,0. Diskvalificerad nummer 3, Power Victory, Jenny Persson. Tuff öppning på 10 Önas Grym, som nu har 1500 meter kvar, leder ett par längder före 5 Sanna Streamline. Som tredje på innerspår, favoriten 1, Jonathan Palema, som finns ytterligare några längder bakom. Först i andra spår, galopp då för 5, Sanna Streamline. Ut i andra spår, nummer 1, Jonathan Palema, som kommer fram som 2, har utvändigt om sig i 8, Olympic Pine. Det är klar ledning för nummer 10, Önas Grym, som strax kommer för 1000 meter varv. Diskvalificerad nummer 5, Sanna Streamline, Beata Persson. 1000 meter efter 13,0. Ett par längders ledning ut på slutrundan för 10, Önas Grym. Där bakom följer 1, Jonathan Palema, 8, Olympic Pine. Sedan invändigt 2, McLean, i andra spår finns nummer 7, New Esterell, som nu attackerar i tredje spår. Strax ut på den sista bortre, nummer 10, Önas Grym, leder. Följd av favoriten 1, Jonathan. Vi upprepar. Nummer 5, Sanna Streamline, är diskvalificerad. 700 meter kvar för 10, Önas Grym, som nu har nummer 1, Jonathan Palema, snett utvändigt bakifrån, försöker 7, New Esterell, 1500 meter efter 16,3. Nummer 1, Jonathan Palema, är på väg att ta över från 10, Önas Grym, när vi går in i slutsvängen, fram som 2, nummer 7, New Esterell. Där bakom finns också 2, McLean, som kommer fram som 3. Grepp just nu för 1, Jonathan Palema, som har 300 meter kvar, 7, New Esterell finns där bakom, fram som 3, nummer 2, McLean. Klockan ringer för 1, Jonathan Palema, som leder med längden före 7, New Esterell, som finns i andra spår. Det ser ut att stå mellan dessa båda med mindre än 200 meter kvar. Det är 1, Jonathan Palema, som leder. 7, New Esterell kommer närmare i andra spår, 100 meter till linjen. Jonathan Palema, New Esterell, längst ut också nummer 2, McLean, som närmar sig. Det grepp kort före mål för nummer 7, New Esterell. Preliminärt resultat av lopp 2, Västkustens Pärla Montelopp och Obelisens. Preliminär segrare nummer 7, New Esterell, och Malin Andersson. Två blev 1, Jonathan Palema, Josefin Ivehag, 3, nummer 2, McLean, Elinor Pettersson. Preliminär ordningsföljd 7-1-2. Segrande New Esterell är uppfödd av Scuderia Esterell Italien, ägd av Hans Jonsson Brunflo, tränad av Fredrik Jonsson och riden av Malin Andersson. Och vi hälsar kretsen kring New Esterell välkomna fram för prisutdelning i vinnarcirkeln. Varsågoda.
Malin Andersson vinner lopp 2, Västkustens pärla, med Fredrik Jonssons New Esterel. Och det var verkligen ett rafflande upplopp vi bjöds på i detta loppet. Gratulerar! Tack så mycket! Vilken slutstrid! Ja, det var väldigt. Kände du att du skulle vinna? Nej, 100 kvar så kände jag att det kan nog gå. Vilken häst! Vadå, vilken häst? Vilken häst det var! Gud! Jag ger ju inte honom optimalt lopp, ingenting tredje spår och... Herregud, vilken stark, fin. Så 100 kvar, då fattar du vilken häst du red egentligen? Mm, lite så. Vilken skalle, bara stark. Så stark. Det låter som Jorma Kontio. Du alltså? Ja. Grattis! Stark. Fredrik, vilket år New Esterel har haft? Ja, det är helt ofattbart. Varför tror du den funkar så bra om det? Jag vet faktiskt inte. Nu är det ju tyvärr så att jag inte vågar pröva han i vagn sen jag bytte miljö på han, men det kommer väl det också. Stort grattis! Tack så jättemycket! Fredrik Jonsson tränar New Esterel som tillsammans med Malin Andersson vinner lopp 2 och blir Västkustens pärla. Strax segerflering, lopp 2, Västkustens pärla, Montelopp nummer 7, New Esterel, tränad av hemmaamatören Fredrik Jonsson, riden av Malin Andersson.